burken med tystnad innehåller tystnadsstenarna som ni alla får hår. Vi har utvecklat något som vi kallar till Hangemodellen här på Hangebibliotek, och det betyder att jag har ett upplevelserum som jag varje år inreder på något speciellt sätt. Och alla böcker och berättelser, allt vad vi gör här, så går enligt ett visst tema. Så att just nu i år så jobbar jag med nattens drömmar och dagens drömmar och livsdrömmar. Jag heter Netta Möller-Salmela och jag jobbar här på Hange stadsbibliotek. Och jag är egentligen specialbiblioteksfunktionär, men på mitt kort så står det nu berättare och läseinspiratör, och dessutom så är jag då läseambassadör i det här läslustprojektet. Och i den här Hangemodellen så det betyder att alla barn i Hange kommer hit i upplevelserummet. Allt 35-åringar, förskolebarnen och lågstadier och högstadier och gymnasier också ibland. Och lite sådant berättande för vuxna sysslar jag också med här. Att här blir det nog en jättefin stämning i det här rummet och alla tycker om att komma hit. Här finns vissa element som alltid är med. Att som jag sa, att det här tema växlar från år till år. Just nu är det drömmar, men det har då varit, här har varit ett djuphav och här har varit en regnskog. Och i fjol byggde jag hit ett stort slott där vi jobbar med den där gamla klassiska sagan. Och nu är här då mer ett sånt här drömskt tema. Så vissa element kommer alltid. Och ett är då den här muntliga berättelsen. Muntliga berättelser är speciellt nära mitt hjärta, och alldeles speciellt såna här healing stories, helande, läkande berättelser som gör gott, som man växer av och som känns gott ända in i själen av att höra. Sådana berättar jag, och så följer vi lite upp dem alltid med barnen, att vilka inre bilder, vad har de sett i sitt huvud samtidigt som jag har berättat. Och sen har naturligtvis god högläsning, en högläsning med böcker som jag faktiskt noggrant har valt. Och jag har funderat kring det där, att vad vill jag, varför läser jag just den här boken? Vad är pedagogiken bakom den, och vad vill jag säga med den här boken, och vad försöker jag förmedla via den boken? Så strävar jag också naturligtvis efter en sån här väldigt andäktig, tyst stämning, att vi kommer ju in med tystnadsstenar och så här. Och när man har med barn att göra så vet man ju naturligtvis det. Så vi har mycket olika sorters klapprytmer och jag sjunger och sånt här. Som ger, man kan tänka sig att det är både dels pausgymnastik, man får röra på sig. Och sen kan det också dels vara någonting som jag gör för att byta stämning. Om det finns en viss stämning i någon del av det som jag gör, antingen det muntliga berättande eller högläsningen, så kan jag byta stämning via en klapprytm eller så här. Sen alltså använder jag väldigt mycket min ficklampa och gör sådana ficklampsberättelser, så då kan man också, man kan belysa bilderna i den här nya sortens bilderböcker på ett helt annat sätt. Och man kan till exempel göra en sån här metod som heter picture walking, att man med sin lampa går man och tittar på de här bilderna. Och man kan till exempel för barn som har koncentrationssvårigheter, så är det bra att gå igenom boken först innan man läser det. Sedan så jobbar jag mycket med massagesagor. Och när barnen kommer så säger jag alltid att i mina program, och de vet att när de kommer in i det här rummet, så det finns alltid någonting för öronen, det finns någonting för ögonen, det finns någonting för hjärta och det finns någonting för hela kroppen. Det som är för hjärtan är naturligtvis någon sorts etisk vinkling till någonting som jag tycker att det är bra att barn får lära sig eller ta del av. Så ett upplevelseprogram ska ha alla de här delarna, så att alla sinnen ska vara med, ögon och öron, kroppen och hela hjärta. Då blir det färdigt. Jag väljer sådana berättelser som jag på något sätt tycker att är både lärorika och etiska och också fantastiska, och att de har någon form av djup. Jag söker efter någon sorts undermening i alla de här, det som finns mellan raderna i de här böckerna som jag läser, som barnen kan etablera på något sätt i sitt eget liv eller något tankar. Och att de har fått titta på sina egna inre bilder och utveckla de där inre bilderna via det som de har hört. Att de har känt sig trygga, haft det gott och skönt på sin massagesaga. Upplevt någonting, en rolig bok eller en spännande bok eller vad det än kan vara. Någon form av upplevelse som jag vill påpeka att det här sättet att arbeta så är i varje fall lite annorlunda än de här vanliga sakerna som barn gör nu för tiden, som är väldigt mycket där den här direkta kontakten och direkta stämningen kanske inte nödvändigtvis finns med. Så jag vill att den här direkta stämningen och att det är ett flöde av tankar och känslor och berättelser mellan oss här. Och att det finns i rummet det här flödet av det här.
Om våra barn och våra ungdomar förlorar läsningen, så då går vi ju först och främst, vi förlorar allt det här om hur man lär sig att leva empatiskt, hela den där sociala utvecklingen, orden. Och jag är väldigt rädd för det här att våra barn och ungdomar ska förlora orden. För jag tycker att man oftare och oftare träffar på barn som kanske har svårare att uttrycka sig nu för tiden. Och det där att han inte har ord att förklara med hur man känner, så de där känslorna försvinner ju inte. Fast att man har orden. De finns där ändå. Men uttrycksformen så borde ju vara orden att kunna berätta om hur man känner och hur man mår. Och det skulle vara förfärligt om vi skulle förlora läsningen. Men att nu finns det väldigt mycket fina projekt som är på gång, så jag hoppas att det finns en kontinuitet i de här projekten. Att det är inte sådana här dagsländer som kommer en dag och så glöms de bort och så här. Utan att man kan hitta på nya sätt att arbeta som på riktigt leder framåt och som har sådana system att de faktiskt håller och att man kan göra dem hela tiden. Och så där personligen så jag tycker att det här sättet att jag har träffat tusentals barn varje år och jag har hundratals grupper av olika slag här i upplevelserummet. Och det funkar så himla bra. Och man får ett så bra etablerat samarbete med skolor och daghem. Och man blir bekant med alla klasser och alla grupper. Att det här är faktiskt någonting som jag rekommenderar för olika bibliotek. Och många ställen som jag har varit och fortbildat så har jag pratat om det här. Att också kanske i skolor göra ett upplevelserum. Och det finns många, många skolor som har liksom lite sådär hoppa på det och byggt ett upplevelserum. Att ofta blir man inspirerad när man kommer i det här rummet. Och tycker att det skulle vara roligt att ha en sån där helgedom för läsningen. Så man på något sätt man går in i den via olika rutiner och system. Och det ska vara något speciellt med det här. Det är inte ett vanligt rum, utan hit går man bara när man ska få den här upplevelsen. Och min mening är att alltid när hit kommer något barn så ska de gå ut därifrån och ha vuxit åtminstone så här mycket. Och de ska liksom känna sig att de är betydelsefulla och det är viktigt vad de tycker och vad de tänker och att de kan förändra världen när de blir vuxna.